Jag gjorde ett litet misstag. Det där misstaget tog mig till fel plats. Det var min första dag i Stockholm, Sverige. Jag satte mig i en taxi. Jag sa en svensk mening, men taxichauffören förstod mig inte riktigt. Han trodde att jag sa något annat. Han skrattade mycket. Jag kände mig generad. Vad skulle du göra om ett enda fel ord tog dig till fel plats? Det här är min reseberättelse. Jag heter Caroline. Jag är 26 år gammal. Jag kommer från England. Jag älskar att resa. Jag tycker om att se nya platser, ta bilder och prova olika maträtter. Den här resan var speciell för mig eftersom det var första gången jag besökte Sverige. Jag var väldigt glad. Jag ville se Stockholm. Jag ville promenera nära vattnet. Jag ville prova svensk mat. Jag ville också öva svenska. Jag lärde mig lite svenska hemma. Jag lär mig fortfarande. Min svenska är inte perfekt, men jag försöker göra mitt bästa varje dag. Om du tycker om enkla svenska berättelser, prenumerera gärna på kanalen. Dela den här berättelsen med dina vänner. Skriv gärna en kommentar och berätta om ditt eget resemisstag. Jag tycker också om att läsa era berättelser. Jag började min resa tidigt på morgonen. Mitt flyg gick väldigt tidigt så jag sov inte mycket. Jag packade min väska, kontrollerade mitt pass och tog en taxi till flygplatsen. Flygplatsen var full av människor. Det var många människor där. Några stod i kö, några drack kaffe, några tittade på sina telefoner. Jag gav mitt pass till kvinnan vid disken. Hon log och gav mig min biljett. Sedan hittade jag min gåte och satte mig ner. Efter ungefär 1 timme gick jag ombord på planet. Planet var stort och det fanns många säten. Jag satt vid fönstret. Jag tittade ut och log. Jag kände mig glad. Jag var redo för en ny plats. Flygresan var inte så lång. Jag sov en liten stund. Jag tittade på molnen. Jag tittade på människorna omkring mig. Några pratade, några läste böcker. Sedan blundade jag igen. Efter en stund landade planet. Vi kom fram till Stockholm. Jag tog min väska och gick mot utgången. Jag följde de andra passagerarna. Jag såg många skyltar på svenska. Vissa ord förstod jag och vissa ord var nya för mig. Jag var lite trött men också väldigt glad. Utanför flygplatsen såg jag många taxibilar. Jag tittade på min telefon. Jag hade adressen till mitt rum. Jag hade inte bokat ett stort hotell. Jag hade bokat ett litet rum nära Drottninggatan, en livlig shoppinggata i Stockholm. Jag öppnade appen och väntade vid en bänk. Efter några minuter kom en man fram till mig. Taxi, frågade han. Jag visade honom min telefon. Han tittade på adressen, låg och sa: Okej, vi åker. Jag satte mig i taxin. Det var varmt där inne. Jag lade min väska bredvid mig. Chauffören startade bilen. Han tittade på mig i backspegeln.
Första gången i Stockholm, frågade han. Jag log och sa ja. Han frågade, var kommer du ifrån? Jag svarade, England. Han log och sa, välkommen till Sverige. Jag sa, tack. Sedan sa jag vill vila. Jag var väldigt trött. Jag ville bara sova. Taxichauffören såg förvirrad ut. Han tittade på mig i backspegeln igen och skrattade lite. Du vill brottas? Frågade han. Först förstod jag inte. Jag tittade på honom. Nej, sa jag. Jag vill vila. Jag vill sova. Han skrattade ännu mer. Aha, vila, inte brottas, sa han. Jag skrattade också, men jag kände mig lite generad. Hade jag sagt det fel? Var min svenska dålig? Jag ville prata bra, men jag gjorde ett misstag. Taxichauffören log vänligt. Roligt misstag, sa han. Oroa dig inte. Bilen körde genom staden. Vi passerade affärer, hus och en stor park. Jag tittade ut genom fönstret. Himlen var blå, solen sken. Stockholm såg vackert ut. Gatorna var rena, husen var gamla och fina. Människor gick omkring med kaffe och väskor. Några cyklade. Jag tog fram min telefon eftersom jag ville ta en bild, men batteriet var nästan slut. Bara 5%. Chauffören fortsatte att prata. Min kusin tycker om brottning, sa han. Han är väldigt stark. Jag log. Vad trevligt, sa jag. Men jag var för trött för att prata. Jag ville bara blunda. Jag tittade på skärmen på min telefon. Kartan var öppen. Jag kontrollerade platsen. Vi var nära. Plötsligt blev skärmen svart. Min telefon dog. Nu kunde jag inte längre titta på kartan. Och jag visste inte hur långt det var kvar till rummet. Taxichauffören frågade, är det här rätt gata? Jag tittade omkring mig. Jag såg små affärer och lägenhetshus, men jag såg inte platsen från bilden. Jag vet inte, sa jag. Min telefon är död. Chauffören stannade bilen. Han tittade på sin telefon, men han verkade osäker. Jag ska fråga någon, sa han. Han vevade ner fönstret och ropade på en man på gatan. Känner du till den här platsen? Frågade han. Mannen tittade på adressen och pekade bakom oss. Åh, det är åt andra hållet, sa han. Kör tillbaka och sväng vänster. Chauffören tittade på mig och log. Aha, jag körde fel väg. Oroa dig inte, vi ska hitta det. Jag nickade och log också. Men innerst inne var jag nervös. Vi körde vidare. Gatorna var små, det var många svängar. Jag tittade på byggnaderna och försökte komma ihåg bilden från appen. Efter några minuter stannade vi. Chauffören sa: här är det. Jag tittade på byggnaden. Jag var inte säker. Det fanns ingen tydlig skylt. Gatan var tyst. Är du säker? Frågade jag. Ja, det är här, sa han. Jag steg ur bilen och såg mig omkring.
Jag såg en kvinna med en bebis. Ursäkta, sa jag. Vet du var den här adressen är? Hon tittade på den och sa: Nej, tyvärr. Jag kände mig förvirrad. Jag tittade tillbaka, men taxin hade redan åkt. Jag var ensam. Min telefon var död. Jag var i en ny stad. Jag visste inte vart jag skulle gå. Jag satte mig på trappan framför byggnaden. Jag lade väskan bredvid mig. Jag tog ett djupt andetag. Var lugn, sa jag till mig själv. Jag väntade på att någon skulle komma ut. Efter ungefär 10 minuter öppnade en man dörren och jag frågade honom: Vet du var den här adressen är? Han tittade på den och sa: Nej, men gatan bredvid har samma nummer. Jag sa: Tack. Jag tog min väska och gick till nästa gata. Jag tittade på numren på byggnaderna. Jag gick långsamt. Sedan såg jag det. Dörren var brun. Numret var detsamma. Jag kontrollerade bilden som jag hade sparat tidigare. Den stämde. Det här var rätt plats. Jag log. Jag gick fram till dörren och ringde på. En man öppnade dörren. Är du Caroline? Frågade han. Ja, sa jag. Han log och sa: Välkommen, nu är du här. Jag sa: Tack, jag gick in. Rummet var litet men trevligt. Där fanns en säng, en stol, ett litet bord, en spegel och ett fönster. Jag satte mig ner. Jag var så trött. Jag ville sova. Men jag ville också skratta. Ett litet misstag på svenska gjorde min dag väldigt lång. Jag sa vila, han hörde brottas. Det förändrade allt. Men det blev också en rolig historia. Jag kommer aldrig att glömma min första dag i Stockholm. Jag slöt ögonen och lade mig på sängen. Mina ben var trötta, mina armar var trötta. Mitt huvud var trött. Jag sov inte mycket på planet. Jag ville sova nu, men mitt huvud var fullt av tankar. Jag fortsatte att tänka på taxin. Jag tänkte på chaufförens ansiktsuttryck när jag sa vila. Jag skrattade lite. Nu var det roligt, men i bilen kändes det inte roligt. Jag var generad. Jag var rädd att jag hade sagt något fel, men nu var jag trygg. Jag var på rätt plats. Jag såg mig omkring i rummet. Det var lugnt och tyst. Jag mådde bättre. Jag hittade laddaren i min väska och satte telefonen på laddning. Skärmen tändes. Jag hade inga meddelanden. Jag hade inga missade samtal. Jag tittade på kartan. Jag var nära affärerna. Jag var nära restauranger och kaféer. Jag log. Jag var i rätt område. Jag tittade ut genom fönstret. Jag såg människor gå på gatan. Några var ensamma. Några var med vänner. Några promenerade med sina hundar. Jag ville sova, men jag ville också gå ut. Det var min första dag i Stockholm. Jag ville inte stanna i mitt rum hela eftermiddagen. Så jag drack lite vatten. Jag bytte kläder.
Jag tog min lilla väska och lade min telefon och plånbok i den. Sedan öppnade jag dörren och gick ut. Gatan var solig och lugn. Byggnaderna var höga och vackra. Vissa fönster hade blommor. Vissa dörrar var gamla och gjorda av trä. Himlen var fortfarande blå. Jag tog ett djupt andetag. Det var en fin eftermiddag. Jag började gå långsamt. Jag följde kartan på min telefon. Gatorna var rena och skyltarna var på svenska. Jag kunde läsa några namn, men jag förstod inte allt. Efter ungefär 10 minuter hittade jag ett litet café. Människor satt utomhus. Några drack kaffe, några åt kaka. En liten hund satt under en stol. Jag satte mig vid ett bord. En kvinna kom fram till mig med ett leende. Hon sa något på svenska. Jag log och sa: "Förlåt, jag håller fortfarande på att lära mig svenska." Hon nickade vänligt. "Inga problem", sa hon. "Vad skulle du vilja ha?" "Har ni te?" frågade jag. "Ja", sa hon. "Varmt eller kallt?" "Varmt, tack." Medan jag väntade såg jag mig omkring. En pojke cyklade förbi. En flicka skrattade med sin vän. En äldre man läste en tidning. Luften kändes lugn. Teet kom i en vit kopp. Det var varmt och luktade gott. Jag höll koppen med båda händerna och kände mig lugn. Jag öppnade anteckningsappen på min telefon och skrev: Dag 1. Gick vilse, sa vila. Chauffören hörde brottas, hittade rummet, allt är bra. Jag log. Efter teet promenerade jag vidare. Jag gick till shoppinggatan. Jag såg stora butiker med ljusa skyltfönster. Vissa butiker hade kläder, vissa hade skor, vissa hade böcker, väskor och glasögon. Jag köpte ingenting, jag bara tittade. Jag tyckte om att titta på människorna. De gick lugnt. Några bar kaffe, några bar shoppingpåsar. Några pratade svenska väldigt snabbt. Jag försökte förstå, men det var svårt. Jag kunde bara enkel svenska. Ändå var jag glad att få lyssna. Sedan ville jag köpa vatten. Jag gick in i en liten butik och tog en flaska från kylskåpet. Vid kassan sa kvinnan något snabbt på svenska. Jag log, men jag förstod inte. Förlåt, sa jag. Hon upprepade det långsammare. Jag förstod fortfarande inte varje ord, men hon visade priset på skärmen. Jag gav henne pengarna. Hon log. Tack, sa jag. Det var bara ett litet ord, men jag kände mig stolt. Sedan gick jag tillbaka till mitt rum. Det var tidig kväll nu. Solen stod lägre på himlen. Gatorna var mer livliga. Folk kom hem från jobbet. Några människor hade mat i påsar. Jag gick långsamt och såg mig omkring noggrant. Jag ville inte gå vilse igen. Jag tittade på kartan. Jag hittade min gata. Jag svängde vänster och såg den stora bruna dörren. Jag log. Jag hittade den. Jag öppnade dörren.
gick upp för trappan och satte mig på sängen. Jag tog av mig skorna och tittade på min telefon. Det fanns ett meddelande från min vän Sara. Hon frågade: "Kom du fram?" Jag skickade en bild och skrev: "Ja, jag kom fram. Jag gick vilse. Rolig historia. Jag berättar senare." Hon skickade en skrattande emoji. Jag mådde bra. Jag tänkte fortfarande på taxichauffören, så jag sökte på internet. Uttal av rest och restle. Jag lyssnade på orden. Rest. Restle. De var olika, men för en nybörjare lät de ganska lika. Det var lätt att blanda ihop dem. Jag lyssnade igen och upprepade. Rest, rest, rest. Sedan sa jag restle, restle. Jag började skratta igen. Nu förstod jag varför chauffören skrattade. Kanske var mitt uttal inte tydligt. Jag ville lära mig mer, så jag sökte efter fler ordpar. Ship och sheep, beach och peach, walk och work. De lät alla ganska lika för mig. Jag läste orden långsamt. Jag sa dem högt. Jag ville bli bättre. Jag ville prata svenska tydligare. Svenska är vackert, men det är inte lätt. Det tar tid. Det kräver övning. Jag log och sa till mig själv: jag kommer att lära mig långsamt, men jag kommer att lära mig. Sedan kom jag ihåg chaufförens ansiktsuttryck när jag sa rest. Han tittade i backspegeln och gjorde en rolig min. Jag skrattade högt i mitt rum. Det ögonblicket kändes pinsamt då, men nu kändes det roligt. Jag var i ett nytt land. Jag försökte prata ett nytt språk. Jag gjorde ett misstag, men jag var modig. Och det var tillräckligt. Jag bestämde mig för att gå ut igen innan det blev mörkt. Jag tog min lilla väska, låste dörren och gick till ett litet torg i närheten. Människor satt och pratade. En man spelade musik på sin gitarr. En liten flicka dansade framför honom och hennes föräldrar klappade händerna. Himlen var orange och rosa. Jag satte mig på en bänk och log. Taximisstaget kändes inte dåligt längre. Det var en del av resan. Det var ett minne. Jag stannade där en stund. Sedan gick jag tillbaka hem. Nu var himlen mörk. Lamporna var tända. Luften var sval. Den här gången var jag inte rädd. Jag kom ihåg byggnaderna. Jag kom ihåg träden. Jag hittade min dörr utan problem. Jag gick upp för trappan och lade mig på sängen. Min kropp var trött, men mitt hjärta kände sig lyckligt. Jag hade rest ensam. Jag hade hittat mitt rum. Jag hade gjort ett misstag. Jag hade skrattat. Jag hade pratat lite svenska. Viktigast av allt, jag gav inte upp. Jag släckte lampan och slöt ögonen. Nästa dag skulle jag se mer av Stockholm. Jag skulle prova ny mat, ta fler bilder och lyssna på fler svenska ord. Och jag skulle komma ihåg detta. Misstag är okej. Misstag är en del av att lära sig. Och ibland blir misstag roliga berättelser.
Nästa morgon vaknade jag tidigt. Solljuset kom in genom fönstret och föll på golvet. Jag satte mig upp i sängen och log. Jag var inte trött längre. Jag kände mig utvilad. Jag var redo för en ny dag i Stockholm. Jag öppnade fönstret. Gatan var lugn. Jag kunde höra fåglar. Jag kunde höra en cykel som långsamt passerade utanför. Jag tvättade ansiktet, bytte kläder och packade min lilla väska. Jag ville gå ut igen. Jag ville promenera, ta bilder, prova mat och öva lite mer svenska. Jag hade en enkel plan för dagen. Först ville jag besöka en vacker gammal kyrka. Jag hade sett bilder på den på internet. Namnet var lite svårt för mig, men kartan hjälpte mig. Jag följde den blå linjen på min telefon. Kyrkan låg inte långt bort, så jag gick långsamt. Jag stannade många gånger för att ta bilder. Jag såg en kvinna som sålde blommor. Jag såg en man promenera med en liten hund. Jag såg människor dricka kaffe utanför ett café. Efter en stund kom jag fram till kyrkan. Den var hög och vacker. Väggarna var ljusa. Dörrarna var stora. Många människor stod utanför. Några tog bilder. Några gick tyst omkring. Några bara tittade på byggnaden. Jag stod framför den och log. Den var ännu vackrare än på bilderna. Jag gick runt kyrkan och tog fler bilder. Sedan satte jag mig på ett trappsteg och drack vatten. Himlen var blå igen. Det fanns inga moln, bara mjukt solljus. Efter det gick jag till en liten marknad utomhus. Människor sålde frukt, kläder, väskor och små presenter. En man sålde hattar. Jag stannade och tittade på en av dem. Tycker du om den här? Frågade han. Ja, sa jag. Den ser fin ut. Prova den, sa han. Jag satte på mig hatten och han log. Perfekt, sa han. Jag skrattade och frågade. Hur mycket kostar den? Han visade priset. Jag betalade och han lade hatten i en liten påse. Tack, sa jag. Han log. Ha en trevlig dag. Detsamma, sa jag. Sedan fortsatte jag att gå. Jag tog några gator som jag inte kände till. Jag följde skyltarna. Jag följde andra människor. Den här gången var jag inte rädd. Jag ville upptäcka något nytt. Sedan kom en man närmare mig på gatan. Hej, sa han. Jag log artigt. Hej. Kommer du härifrån? Frågade han. Nej, sa jag. Jag är här på besök. Var kommer du ifrån? England, svarade jag. Han log och sa. Jag kan visa dig ett bra ställe. Jag kände mig inte bekväm. Jag tog ett litet steg bakåt. Nej tack, sa jag. Det är bra. Han försökte igen. Kom igen, det är trevligt. Jag skakade på huvudet. Nej tack, sa jag igen. Sedan vände jag mig om och gick därifrån. Jag sprang inte, men jag gick snabbt. Jag tittade på min telefon och hittade huvudgatan igen.
När jag såg fler människor omkring mig kände jag mig bättre. Jag gick till en park och satte mig under ett träd. Parken var lugn. Människor satt på bänkar. En kvinna läste en bok. En pojke lekte med en boll. Jag drack vatten långsamt och tog djupa andetag. Jag var glad att få vara ensam en stund. Jag tänkte på mannen på gatan. Jag var inte arg, men jag visste att jag hade gjort rätt val. Det är bra att vara vänlig, men det är också viktigt att vara säker. Jag kände mig stolt över mig själv eftersom jag höll mig lugn och gick därifrån. Efter parken hittade jag ett litet ställe för lunch. Jag satte mig utomhus och tittade på menyn. Vissa ord var lätta och andra ord var nya. En ung servitris kom till mitt bord. Redo? Frågade hon. Ja, sa jag. En pasta och vatten, tack. Hon skrev ner det och log. Medan jag väntade tänkte jag på min resa. Den första dagen gjorde jag ett roligt misstag. Jag sa rest, men chauffören hörde restle. Jag kände mig oenerad då, men senare skrattade jag åt det. Det misstaget var inget stort problem. Det blev ett minne. Det hjälpte mig att lära mig. Språk är inte alltid lätt, men misstag kan lära oss mycket. Min mat kom. Den såg god ut och luktade gott. Jag åt långsamt och tittade på människorna som gick förbi. Världen kändes vänlig igen. Efter lunchen gick jag tillbaka till mitt rum. Den här gången behövde jag inte kartan så mycket. Jag kom ihåg gatorna. Jag gick förbi den röda byggnaden. Jag svängde vid det höga trädet. Sedan hittade jag min dörr. Jag log. Jag kände mig starkare än igår. Jag gick upp för trappan, öppnade dörren till mitt rum och satte mig på sängen. Jag tittade på bilderna på min telefon. Jag hade många nu. På en bild stod jag nära kyrkan. Mitt ansikte såg litet ut, men jag såg glad ut. Jag skickade ett meddelande till min vän Sara. Idag var bättre, inget taximisstag. Bara promenader, mat och roliga stunder. Hon svarade. Bra, njut av resan. Skicka bilder. Jag log. Senare öppnade jag en video om svenska ljud. Jag lyssnade och upprepade. Rest. Restle. Sedan skrattade jag igen. Jag skulle aldrig glömma de orden nu. Den här resan lärde mig något enkelt. Jag lärde mig att resa ensam. Jag lärde mig att hålla mig lugn. Jag lärde mig att prata, även när jag gör misstag. Ett litet misstag fick mig att känna mig generad i början. Men senare gjorde det mig starkare. Små misstag är inte slutet. Ibland är de början på verkligt lärande. Tack för att du lyssnade på hela berättelsen. Om du stannade kvar till slutet uppskattar jag det verkligen. Carolines berättelse lär oss något enkelt. Misstag är inte slutet. När vi lär oss ett nytt språk är misstag en del av resan.
Ibland kan ett litet misstag bli ett roligt minne och hjälpa oss att bli bättre. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är misstag. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet misstag. Till exempel, jag gjorde ett misstag. Eller, misstag hjälper mig att lära mig. Berätta också, har du någonsin gjort ett roligt misstag när du pratade ett annat språk? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna din svenska hörförståelse, prenumerera gärna på Swedishy Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt öva och vi ses i nästa berättelse. Hej då!